Nu ska vi köra hallonpaj. Åh, så gott. Andreas börjar med att mäta upp havregryn. Ser ni hur mycket jag matar på här just nu? Det bara sprutar havregryn i hela köket. Ja, det är bäst du städar upp så det inte sprider sig. Vad är det man säger? Jag är gift. Men vem är det igen? Malin M. M. Första bokstaven är Malin M. Ah, så det är frugan som är M i M-pajen? Och sen så heter vår dotter Emma. Och sen så blev det M. Aha, du tänkte aldrig på att kalla den för Emmas och Malins paj? Man skulle ju kunna göra det, men varför ska man göra så enkelt för sig? Sant. Men det verkar enkelt att göra. Havregrynen blandas med smält smör, socker, sirap, vetemjöl, bakpulver och mjölk. Och för att det ska bli hallonpaj behövs ju lite hallon. På med smeten. Det här blir bra. Tjockt knäcktäcke. Pax för första biten. Noken här inne i ugnen. Kör vi in den på 30 minuter. Andreas, nu är det blodigt allvar med efterrätten om du ska kunna plocka hem prispengarna. Hur låter det? Det låter bra. Då kör vi upp dem. Ditt solens strålar aldrig når. Faron? Nej, jag sa inget. Ser bra ut. Absolut, vilken penselföring. Och hemgjord vaniljsås. Det är ju värsta drömdesserten. Om du tar och serverar så tar jag hand om resterna. Till efteråt blir det M's knäckiga hallonpaj med sås.